Vi jobbar alltså på Riksantikvarieämbetet som är en statlig myndighet med ansvar för kulturarv. Det är en av Sveriges äldsta myndigheter och vi får våra uppdrag från Kulturdepartementet. Vi finns i Stockholm, Visby, Glimmingehus och Gamla Uppsala och det finns ungefär 280 anställda. Jag och Camilla och Therese, vi jobbar här i Visby. Ett av de uppdrag vi har det är att arbeta med kulturarv i ett förändrat klimat och klimatanpassning. Och när vi talar om kulturarv, då menar vi kulturmiljöer, föremål, samlingar och museer bland annat. Men vi menar också immateriellt kulturarv som till exempel hantverkskunnande och traditionell kunskap. Det ingår i begreppet kulturarv och det kan också ibland vara en viktig kunskapskälla för klimatanpassning. Jag ska ge en introduktion till klimateffekter med påverkan på kulturarv. Det kan alltså handla om vilka konsekvenser som klimatförändringarna kan få för kulturarvet. Det finns olika scenarier för klimatförändringarna beroende på i hur stor utsträckning vi kan lyckas minska vår klimatpåverkan. Men oavsett så blir klimatet varmare och fuktigare. Och vi kan också förvänta oss fler fall av extremväder som torka, skyfall och stormar. Sen varierar de här klimatförändringarna i landet. Men för kulturarvet kan vi se att det finns risker kopplade både till de här långsamma och snabba skadeförloppen. Minskat tjäle och snödjup blir en följd av högre temperaturer. Det kan göra att glaciärer smälter och blottlägger exempelvis arkeologiska lämningar i snabbare takt än förut. Det här kan ge upphov till permanent förlust av kulturvärden. Man talar också om nollgenomgångar och de kan öka i och med de ökade temperaturerna och ge risker för till exempel frostsprängning i murverk. Nollgenomgångar, det är alltså när temperaturen växlar kring vattnets fryspunkt. Risken för frostsprängning och saltutfällningar i murverkskonstruktioner blir större när fuktbelastningen samtidigt ökar och de här svängningarna mellan plus- och minusgrader blir fler. Brandrisk kan också öka i och med högre temperaturer och perioder av torka. I klimatscenarier så förväntar man sig en ökad risk för skogsbrand på områden som redan är utsatta för bränder. Igenväxning ökar också som en följd av förändrade temperaturer och nederbördsmönster. Det kan också öka på grund av förändrade förhållanden i kulturlandskap, som till exempel minskat bete. Igenväxning kan påverka kulturmiljöer och synliga fornlämningar. Det kan också leda till förändrad vegetation med nya arter och en ökad sårbarhet för det biologiska kulturarvet. Jordskred och erosion kan skada och förstöra kulturarvet. I ett förändrat klimat kan antalet jordskred öka och erosion kan ske i större omfattning på grund av ökade frekvenser av till exempel extrem nederbörd och havsnivåhöjning. Det här varmare och fuktigare klimatet det ger också en högre fuktbelastning, vilket kan ge en ökad risk för röta, mögel och skadedjursangrepp. Det här påverkar naturligtvis byggnader, museer, magasin och arkiv bland annat. Havsnivåhöjningen ser man på sikt främst som ett problem i de södra delarna av Sverige. I övriga Sverige kompenseras det delvis av landhöjningen. Höjning av havsnivån det kan resultera i att kustnära kulturarv som till exempel arkeologiska lämningar, byggnader eller kulturlandskap kan skadas eller till och med gå förlorade. Och klimatanpassningsarbetet det är då åtgärder som syftar till att skydda miljön, människors liv och hälsa samt egendom genom att samhället anpassas
till de konsekvenser som ett förändrat klimat kan medföra. Klimatanpassning av kulturarv innebär att förhålla sig till och planera för de förändrade förutsättningarna för att undvika och begränsa skador. Enligt den nationella strategin för klimatanpassning så ska klimatanpassningsarbetet bedrivas utifrån ett flertal vägledande principer. Och det är principer om hållbar utveckling. Det ska vara ömsesidigt stödjande. Det ska alltså både minska klimatpåverkan och göra samhället mer robust. Det ska ha en vetenskaplig grund. Man ska tillämpa försiktighetsprincipen. Man ska integrera anpassningsåtgärder i samband med att man gör andra åtgärder när det är möjligt och relevant. Och man ska också hantera osäkerhets- och riskfaktorer. Tidsperspektivet är viktigt att ha med och det ska finnas en transparens i varför man har fattat beslut i såna här frågor. Inom kulturarvsområdet så kan vi arbeta med olika klimatåtgärder inom anpassning, utsläppsminskning och förlust eller loss and damage som det kallas på engelska. Och då kan man tänka sig att anpassning, det handlar om att förebygga skador genom att hantera risker. Man planerar och förebygger för översvämning till exempel. Bilderna längst till vänster här, de är från Venedig. Där barriärer har lagts ut på strategiska ställen för att skydda staden från översvämning. Men det kan också handla om sånt som tätare underhållscykler i och med att nedbrytning av material påskyndas. Man kan alltså tala om god förvaltning och det är något som Camilla snart ska prata om. Utsläppsminskningen, det innebär till exempel att man ser den befintliga bebyggelsen som en resurs. Och genom att på ett varsamt sätt energieffektivisera den så minskar man utsläpp och därmed minskar klimatpåverkan. Och sen det här med förlust eller att hantera förlust, det kan till exempel innebära dokumentation av sånt som kanske inte kommer gå att rädda i och med klimatförändringarna. Bilderna där längst till höger, de är från Antarktis där en forskargrupp dokumenterar lämningarna från Nordenskiöld-expeditionen. Som står på mark som nu i princip smälter. Och om du vill lära dig mer om klimatförändringar och kulturarv, då kan du till exempel läsa den här publikationen från ICOMOS som heter The Future of Our Pasts. Den tar upp olika perspektiv på kulturarv och klimatförändringar på ett globalt plan. Och syftet med den är att öka engagemanget i klimatfrågor i kulturarvssektorn. Kulturarvet beskrivs i rapporten som sårbart för klimatförändringar och man lyfter fram att nya arbetssätt behövs i bevarandearbetet. Kulturarv kan samtidigt vara en drivkraft i omställning till ett mer hållbart samhälle, lyfter man fram. Det finns också ett globalt nätverk som heter Climate Heritage Network som arbetar med de här frågorna och där är vi på Riksantikvarieämbetet medlemmar. Det här är också en webbsida som finns. Den heter klimatanpassning.se. Och där kan du lära dig mer om klimatanpassning i Sverige. Den här portalen drivs av ett myndighetsnätverk. Myndighetsnätverket för klimatanpassning. Och även där ingår Riksantikvarieämbetet. Det finns sidor här som specifikt handlar om kulturarv. Jag kommer att berätta om vikten av förebyggande förvaltning som en klimatanpassningsåtgärd. Och Anna har ju berättat om hur förändringarna i klimatet kommer att påverka kulturarvet. Och just när det gäller fastigheter så vet vi att skadorna har vi sett förr, men att de kan komma att dyka upp oftare. Och att de kommer att kunna dyka upp i andra geografiska områden än vad vi tidigare är vana vid. Och att det också kan bli värre än vad vi hittills har varit vana vid. Det finns en mängd olika skäl till varför vi ska planera vår förvaltning av kulturarv. Och man kan säga att oplanerad och reaktiv förvaltning som inte tar hänsyn till kulturvärden utgör ett hot för kulturarvet.
En byggnad eller kulturmiljö med planerad och förebyggande förvaltning har större chans att klara påfrestningar från klimatet eftersom förvaltaren är beredd på flera olika scenarier. Det ger också möjlighet att förutse behov av resurser och för budgetering av kostnader och för löpande underhåll, större åtgärder och investeringar. Och det ökar också livslängden på material och konstruktioner. Alltså förebyggande åtgärder är billigare att åtgärda än en stor skada. Ja, planerad förvaltning. När man ska göra det så använder man oftast förvaltningsverktyg. Och exempel på förvaltningsverktyg kan till exempel vara vårdprogram eller vård- och underhållsplan eller förvaltningsplan. Det finns väldigt mycket olika modeller som används inom kulturmiljöförvaltning idag. Ett förvaltningsverktyg är ett styrdokument och ett underlag då för fastighetsägare och förvaltare och myndigheter. Tanken är att det ska ge ett riktlinje då och stöd för förvaltningen och underhållet och skötseln. Och att absolut ska ha grundat på en långsiktighet och en helhetssyn. För några år sedan så gjorde vi en förstudie där vi tittade på vilka modeller som används för förvaltning i kulturmiljövården. Och vi identifierade en del brister i det och kunde också ge förslag på förbättringar. Det arbetet ligger ute på webben och här nedanför så finns en länk. Om ni är intresserade så kan ni gå in och titta vidare där. En av de viktiga åtgärderna när man ska ta fram ett förvaltningsverktyg är att man identifierar kulturvärdena på platsen. Och just kulturvärden, de har ju större chans att bli bevarade när de är förklarade, beskrivna och förankrade hos alla som deltar i förvaltningen av en kulturmiljö eller en byggnad. En av de viktigaste momenten när man ska ta fram ett förvaltningsverktyg det är att man har identifierat risker och sårbarheter för kulturvärden. Det här är tyvärr ett moment som vi såg att man hade missat i mycket av de underlagen som vi tittade på i förstudien. Och med en risk- och sårbarhetsanalys är ju avsikten att man ökar medvetenheten om att det finns flera sorters hot. Att man identifierar pågående och framtida hot mot kulturvärden. Och även att man tittar på sårbarheter i förvaltningen och identifierar dem. Och att man ser över sin förmåga att hantera de riskerna man har sett. Det finns idag ganska mycket bra metodstöd för hur man gör en risk- och sårbarhetsanalys som är anpassad just till kulturvärden. Och ICROM, då, International Center for Study of the Preservation of Restoration of Cultural Property, de har tagit fram en vägledning, två vägledningar faktiskt, med en metod för risk- och sårbarhetsanalys. Och mycket av de här stöden bygger eller utgår ifrån en standard, en ISO-standard som handlar om riskhantering. Idag så är det väldigt många myndigheter som har påbörjat arbete med att göra risk- och sårbarhetsanalys för sitt fastighetsbestånd. Och det beror på att vi har en förordning om myndighetens klimatanpassningsarbete som ställer krav på att man just ska göra risk- och sårbarhetsanalys för till exempel inte bara sin organisation utan också för sitt fastighetsbestånd. Och vi har gjort ett eller deltagit i ett samarbete med några andra myndigheter, bland annat Naturvårdsverket och Statens fastighetsverk, där vi tog fram just ett metodstöd för hur man gör då en klimatsårbarhetsanalys av större fastighetsbestånd. Och det här är ju då ett exempel på hur man kan arbeta tillsammans. Det ligger en länk här nere till det arbetet om ni vill läsa vidare. Det är väldigt många aspekter och mycket att tänka på innan man bestämmer sig för att man ska ta fram ett förvaltningsverktyg. Och också vilken modell man ska ha av förvaltningsverktyg. Vi har sammanställt en handbok på nätet för förvaltning av kulturarv.
som är ett processstöd egentligen till förvaltare och utförare av. Vi går även igenom där innehåll, ger förslag på innehåll som till ett vårdprogram. Till exempel, den här är då webbaserad och ligger på vår webb. Men vi har också gjort en film som ett komplement till den här handboken. Och den riktade sig då till studenter som läste till byggnadsingenjörer på Uppsala universitet 2019. Men gå gärna in och titta på den. Vi har också ganska mycket information på vår webb kring riskhantering och katastrofberedskap. Och just det här materialet, den här sidan, riktar sig huvudsakligen till det kyrkliga kulturarvet och museer, arkiv och bibliotek. Och här finns också en hel del bra metodstöd kring föremålshantering.